Hörni, kör någonting. Eller hur? Kom igen. Eller hur? Det tror jag blir uppmickad i alla fall. Men alltså, jag har kommit, det är så här, det har kommit folk fram till mig både igår och idag. Och så har de sagt, hur fan är du klädd, människa? Och då brukar jag säga så här, att jag har klätt mig så här för mina barns skull. Och det har jag, men det kan inte de fatta. Så att, nu får jag förklara det här ordentligt, vad jag menar när jag säger så. Och det är så här att jag kommer precis i land igen. Jag har varit i sjöss ett tag. Och då vill jag bara säga det till, så här gick jag klädd ombord alltså. Det här är min uniform, min kaptensuniform. Och då vill jag bara säga det att ni som har träffat på och gjort några high fives liksom med de svarta stuveriarbetarna i Baltimore. Ni män pratar jag till nu liksom. Ni vet inte vilket lag ni spelar längre. Om ni har gjort det alltså. Så att det här är mitt heteroställ. När jag drar på det här så känner jag mig lite hetero igen. Så ja, eller hur? För jag liksom, man blir lite såhär, man blir lite snurrig i huvudet när man har hängt en dag med dem. Och det kanske inte hade varit jättejobbigt för mina barn om jag kom hem till dem och sa att nu ligger det till på det här viset. Men de hade ju blivit lite förvirrade, så att bara för att de ska slippa det bekymret i alla fall då, så tänkte jag att jag går runt i det här tills jag blir lite mer säker på mig själv. Om det är någon som undrar, och jag menar det är många som undrar, så fan. Apropå det, eller jag vet inte om det är apropå det egentligen, men är du stämd? Ja, jag ser. Ja, gud. Ja, jag ska inte tjafsa så mycket, vi kan sjunga istället. Jag drömmer om ett litet radhus, för jag tror att såna finns. Där vill jag bo med mina drömmars prins. Au. Och sen om man kommer från Sverige eller Baltimore, det är faktiskt lite samma. Jag stryker på hans skjortor och gör rent en babystjärt. Vad mer kan livet ta på sin offert? För jag har inga förväntningar på vad mitt liv ska ge. Och jag saknar väldig ordning för att ha rätt att våga be. Men om jag bara hittar någon som värmer mig varnat, så är jag nästan nöjd, förutom att jag nu måste doktorera i någon infrarödstyr sett i nian kirurger som tyst beundrar min struktur. Annars är det väl just inget som jag kan tänka på just nu. En vanlig, hygglig, liten hemmafru. Att klättra längs Mount Everest får ändå anses blekt. Hela vägen är snitslad, så man får ta det mest på lek. Men Olympus Mons på Mars lär vara 3 gånger så högt. Och springer jag så kanske jag blir trött. Första människan som åker en tripp till Mars tur och i tur. Ingenjörerna på NASA, de skickar vykort varje jul. Annars är det väl just inget som jag kan tänka på just nu. En vanlig, hygglig, lydig hemmafru. Den första svensk som matas sedan salig Sven Hedin. Det kan jag tänka mig att vara, om blott min riddarsköld blir fin. Och serafimer ordens band runt halsen vill jag ha. För ljusblått är en färg så där är bra. Jag kan tänka mig Nobelpris i fred, fysik och litteratur. Sjunger till autografen och dekorerar min figur. Annars är det väl just inget som jag kan tänka på just nu. En vanlig, hygglig, lydig hemmafru.
ringer pensioneras. Hon ringer genast min mobil, frågar om jag kan ta över allsmäktig posten för en tid. Annars är det väl just inget som jag kan tänka på just nu. En vanlig, hygglig, lydig hemmafru.